och välkomna till en ny video. Och idag ska jag göra en video som jag inte har gjort särskilt många utav. Och det är en matlagningsvideo. För att idag så tänkte jag att vi ska ta och prova ett TikTok-recept. Och det är inte vilket TikTok-recept som helst, utan jag var inne och bläddrade. Jag var inne och bläddrade på TikTok. Och så kommer Nina Glimsell upp på min For You page. Och då har ju hon gjort vietnamesiska spring rolls. Och det här är inte första gången jag ser vietnamesiska spring rolls på TikTok. Och varje gång jag ser dem så ser det så gott ut. Och nu när jag fick upp den här av henne så tänkte jag, nej men här har vi det. Det här ska vi prova. Och jag hoppas verkligen att det här blir gott. Och jag är inte värsta matlagningsmänniskan. Jag är inte jätteduktig på det. Så därför tänkte jag, men det blir väl kul att prova och se hur lätt det är. Kan man lösa det? Jag tror absolut det. Det enda som är lite knepigt är att det är inte riktigt något recept här. Så jag får helt enkelt winga mig fram. Det står ingredienser till jordnötssåsen som man ska ha till. Men det står inte mått, utan det verkar som att man får winga lite. Så det är det vi får göra idag. Winga det helt enkelt. Och jag tänker att vi ska börja med att förbereda grönsaker. Strimla till... kycklingar lite mer, tänker jag. Det vi ska ha i är sallad, gurka och... ja, jag trodde jag sa fel. Gurka och morot. Så jag ska ta och strimla det här tunt, tunt. Så att det inte blir så bulky inuti. Själva springrollen. Vi börjar väl med att skölja. Och sen ska vi ta och... vad heter det? Skala morötterna också. Jag köpte ju sådana här väldigt små, så jag tänker att de blir lätta att strimla, eller man ska säga, alltså i små, små strimlor, vad ska man säga liksom. Så får vi se hur det går. Nu fick mina katter total fnatt. Oj, oj, oj. Och jag tror att den största utmaningen för mig med det här receptet, det är ju att, vad heter det, vika... själva springrollsen. Jag har ju rispapper som jag har köpt. Jag har aldrig använt det innan. Och jag har ingen aning om hur det ska gå. Nina samlade upp det här då. Hon tyckte ju inte om konsistensen, att det blev lite så här kladdigt. Och det är min rädsla också att jag kommer tycka. Så då när jag läste i kommentarerna så var det många som tipsade om att steka springrollsen sen. Så jag tror faktiskt att jag ska köra på det på en gång. För att jag vill ändå ge det ett... riktigt försök liksom, och då tänker jag nog att jag kommer tycka att det är godare att steka dem så att de blir lite crisp och inte liksom geggiga. Så man är lite kräsen av sig. Tyvärr. Då. Nu ska vi börja med att skära allt det här. Och jag ska även ta och skala lite och skära av en bit ingefära också. Som vi ska ha till jordnötssåsen helt enkelt. Eller förresten, jag kanske låter den sitta kvar, så tar jag helt enkelt och river direkt på den här. Jag tror att det blir lättare, så kommer jag skära skiten ur mig. Kände jag spontant nu. Så någonting. Nu tänker jag att jag ska ta fram en till skärbräda för att strimla... kycklingen lite mer. Jag vet inte exakt hur strimlad den är. Eller jo, i och för sig. Den kanske inte behövs strimlas mer än detta. Nej, men det blir nog bra detta. Gött. Så då, nu tänker jag att vi ska ta och steka kycklingen. Och det ska vi sen ha i en teriyaki-sås. Jag får se hur min mage reagerar på det här, för det är ju vete i. Men Subway's chicken teriyaki har aldrig varit några problem. Sen jag undrar lite hur det funkar med såna här spring rolls. Om de... kan man ha dem i kylen? För jag tänker att jag har redan ätit min lunch idag. Så att jag ska ju liksom inte äta en måltid nu. Så jag undrar ju hur man kan liksom spara dem i kylen. Eller om de blir så här sogga då, jag vet inte... för när man har sallad i också, den blir kanske inte så god om jag ska värma upp det dagen efter. Men man kanske kan äta dem kalla. Så blir det som en snack. Och sen är jag lite orolig nu hur sjutton vi ska göra den här
såsen då, vet ni. För att jag har ingen aning hur mycket som ska vara i grejer. I have no clue. Jag är sån också att jag blir ju skitstressad när det är liksom att samtidigt som jag ska steka här så ska jag göra en sås här. Alltså nej, alltså jag får panik av det. Så jag tänker att vi tar det här i lugn och ro. Vi väntar lite med jordnötssåsen, vi tar och steker det här. Så att det är rätt liksom. Och sen är det också det så här, när man gör ett recept för första gången, då är det också lite så här. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Hur mycket av det här? Hur mycket av det här? Okej, nu är det dags för att göra den här jordnötssåsen. Och nu ska jag kolla noga här på hennes video, för man ser ju på ungefär hur hon måttar. Okej, så vi börjar med 1 deciliter jordnötssmör. Åh, det luktar så gott. Då tjuffar vi i det i ett decilitermått, så vi vet att vi får korrekt mått. Big brain, Lisa, big brain. Nu var det 1 matsked olivolja. Jag har inte olivolja hemma, men jag har rapsolja. Vi kör på det. Jag vet inte. I don't know. Okej, 2 matskedar sirap. Förmodligen för att få, jag vet inte, sötma. Jag vet inte. Så. Sen ska vi ha 1 matsked japansk soja. Gud, det här ser livsfarligt ut. Oh! Ja. Kom igen. Åh, Jesus, vad satt jag. Jag får lista ut en annan gång. Alltså jag är verkligen såhär, jag är så otålig. Jag orkar inte när saker blir krångliga. Det där är ju förmodligen inte krångligt. Nu helst, alltså jag droppar ju överallt nu. Jag kunde ju bara öppnat själv förpackningen, men nej. Nu då, nu ska vi ha det sambal olek. En sån här skitstark sås. Men jag är känslig. Så jag vet att vi hade den här hot pepper hemma. Så jag tänker att vi köper det. För att jag kommer dö av sambal olek, tror jag. Jag måste sniffa. YOLO. Nu kör vi en t-sked för 17. Så. Och sen ska vi... Nu är det ingefäran då. Okej. Okay. Sen ska vi ha i lite chili flakes också. Jag vet inte hur mycket, så jag bara tar lite. Så kanske. Sen skulle vi tydligen ha typ... Alltså en halv deciliter kanske vatten. Jag börjar med lite mindre. För säkerhets skull, jag vill inte att den ska bli för vattnig liksom, så kan det vara lättare att bara tillsätta vatten sen istället. Varför är min, alltså grejen var att hon sa ju att hon behövde ösa i hur mycket som helst av alla. Åh, jag har vitt på mig. Oj, alltså det här ser ut som spya. Jo, alltså titta på det här. Det ser ut som något jag har spytt upp. Hon sa ju att hon behövde ösa i hur mycket som helst av alla olika grejer. För att det skulle bli bra. Så det var just därför hon inte skrev liksom exakta mått. Så jag öser i mer jordnötssmör, tänker jag. Framförallt undrar jag ju varför den typ skar sig. För grejen att när jag la i mer jordnötssmör så blev det ju mer jordnötssmör igen. Den konsistensen. Det ska ju vara en sås liksom. Okej. Okay. Ska jag smaka lite nu då? Alltså det smakar jordnötssmör. Jag måste liksom umfa upp den här. Gud, det här kommer bli jättesvårt. Och nu har den lite krydda i. Okej. Men alltså titta här nu. Den är ganska tjock dock. Vi ser hur henne ser ut. Vi köper det här. Det här kan jag dippa dem i sen så blir det så här. Okej. Så nu har vi liksom bockat av allting, vi har stekt kycklingen, vi har gjort såsen, vi har fixat grönsakerna. Nu det som återstår är ju att rulla ihop det här. Ska vi lösa det här? Jag är lite stressad. Place rice paper into warm water for water. Water.
i ungefär 15 sekunder. Lägg rispappret på en tallrik, tillsätt fyllning på botten av rispappret. Rulla delen. Rulla. För det som jag förstått det som så är det ju att rispappret, man behöver liksom inte stå under kranen tills att det blir mjukt. Utan när man lägger det på då, jag ska lägga på en skärbräda, så kommer det att mjukna upp under tiden jag lägger på själva ingredienserna. Okej, nu kör jag är skiträdd. Okej, under så några sekunder, ska man göra båda hållen? Det vet jag 17. Okej, nu lägger vi ner det. Okej. Okej, jag behöver mer. Piss. Nu ska vi i med grönsaker och chaufräs. Lalalala, vi börjar med lite gurka. Nej, morot är ju det här såklart. Sallad. Gurkstavar. Så, och sen ska vi ha lite kyckling också. Piss. Så, men det här ser ju kanon ut. Gud, så bra. Okej. Och nu tänker jag att jag vill ju rulla från det här hållet. Så. In med den, så. Och sen vill jag in med den, tänker jag. Ja, nu fattar jag varför jag borde lagt det lite längre ner, ser jag nu. Okej, men alltså för att vara min första, ändå godkänt tycker jag. Nu kör vi igen, varmvatten. Okej, nu ska jag lägga lite längre ner, för då blir det nog bättre. Jag hoppas verkligen att det här blir gott, annars blir jag ledsen. Det är det att man vill ju inte att de ska bli för bulkiga heller, för då blir det skitjobbigt sen. När man ska... Gud, jag har lagt in för mycket, det känns. Men den här blir dålig, jag har lagt in för mycket. Skitig, nödig, pissröd. Andra klar. Nu har jag gjort 3 stycken. Kolla! 3! Så nu tar vi lite olja. Så ska vi steka de här pjäserna. Så att det blir lite crisp på grejerna, tänker jag. Man ser, det här är den första, det här är den andra och det här är den tredje. Man ser liksom storleksskillnaderna på dem. Jag kan bli så ledsen nu om jag inte gillar det här, men det beror ju inte på maten utan det beror på mig i så fall. Det är inte du, det är jag! Åh, de klipper ihop. Okej, space. Space, hörni. Som coronatider. 2 feet apart. Men hallå, kolla, den går ju sönder! Nej, rädda dem, rädda dem! Skit, varför händer det här? Bort. Vad har hänt här? Alltså, va? Vad? Vad gjorde jag för fel? Jag fattar ingenting. Vad har jag gjort? Är det att det är oljan som löser upp det? Ska jag hälla av oljan? Alltså, nu tålamodet här, det har gett upp. Vi har 2 tappra själar kvar här. Man känner ju dock att det blev lite hårdare. Fast det är fortfarande skitmjukt. Jag kommer tycka det är obehagligt. Alltså jag blir så less på mig själv. Jag fattar inte, den bara dog. Den dog. Men jag tänker att vi har ju 2 kvar. Så då ska vi i alla fall prova det här. Och se om det blir något vidare. Jag är lite rädd. Ska inte ljuga. Nu är den helt olja också. Ja, yeah. Okej. Okay. Och sen har vi våran shosh. Ska vi göra lite så här då? Åh, jag är jätterädd. Okej. Okay. Mm, ja. Det här pappret var väldigt otäckt. Jag ska inte ljuga. Men så här ser det inuti ut. Ut inuti. Alltså smakerna, skitgoda. Jag tycker såsen. Den här jordnötssåsen, den blev jättegod. Alltså jag kan typ tänka mig ha den här såsen till sushi. Eller är det jättekonstigt? Jag vet inte. Alltså smakerna är jättegott. Alltså jättegott verkligen. Men det är just det här att det är så soggigt. Eller det är så här gooey. Kolla vad rispappret. Som nej, det klarar jag inte riktigt av. Sen alltså alla de här smakerna i. Det är ju skitgott. Alltså det blev jättegott med chicken teriyaki. Man kan ju såklart välja precis vad man vill ha i. Man kan ha lövbiff. Om man vill ha mer så.
Man kan ha tofu om man vill det. Man kan steka i hoisinsås istället, det är också jättegott. Men jag tyckte att det var väldigt kul att prova det här receptet. Och har ni något tips och förklaring till varför pappret gick sönder? Det här är första gången jag använt sånt papper, så jag vet ju inte hur det funkar. Kan det vara så att man inte skulle liksom steka det med något fett? Är det därför att fettet löser upp? Att det går sönder, jag har ingen aning. Ni får gärna kommentera och hjälpa mig. För att jag ville jättegärna göra det här igen. För att jag tyckte det var jättegott med alla smakerna och så. Men det är just att jag vill få pappret, rispappret krispigt. Och det behöver jag hjälp med. Hur gör jag det till nästa gång jag ska göra det här? För jag har ju kvar ingredienser, så jag vill gärna prova igen. Men om ni tyckte det var kul med den här videon när jag testade TikTok-recept, ta supergärna och tryck tummen upp. Och så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!